Ja, nu har jag lödat. Men, vad är det? Ja, nu har jag lödat. Men, jag är fortfarande glad på den stora kontakten. Han är fruktansvärt då den här filifjonkan. Ja, så här. Här får vi nog faktiskt leva med att han sitter lite sån här på snisk. Men det funkar. Då har jag satt i eltejp runt omkring den så att jag ska, inte ska skalla till basen. För jag var jävla livet jag nyss. Nu går han som han ska. Men när jag testar inte i telefonen. Han sitter och filmar mig just nu. Så är jag igång. Jag har nyss poppat som fan den här. Ek. Fina fiskar. Ja. Ja. Det var klart i alla fall. Kupp.